Mä otin hemmen, me onnon mun Sebastian. Ei mun. Du snäll Martin du. Du snäll kompis du. Okej Martin. Sebastian också snäll. Alla snälla här. Håller du på att filma Jenny? Mm. Har du frågat om du får filma Martin? Eller filmar du dig själv? Ja, mig själv. Nej, hon gör det på Martin. Nej, mig själv. Är det mycket snällt i Stockholm? Mm. Kungen kanske? Ska du ta på dig jacka? Oj. Kungen. Mm. Men din taxi kan du åka med, så du kan ta på dig jacka. Aha. Jag filmar kläder. Filmar kläder. Ja, men om man ska filma någon, Jenny. Du måste... Nej, kläderna. De filmar jag. Men Martin stod ju där precis. Om du ska filma någon eller ta en bild på någon. Du måste fråga dem. Taket då? Taket då? Ja. Ska jag fråga taket också eller? Jag sitter och väntar på min taxi. Nej. Om du filmar en människa måste du fråga.